Jag heter Mattias Symfors och jag är enhetschef för stödenheten i Grästorps kommun. Och en av enheterna är servicebostaden och det är där vi är idag. Servicebostaden är ett slags boende där personer bor i sina egna lägenheter och att det finns en personalgrupp som jobbar dygnet runt och som kan hjälpa och stötta. Och på servicebostaden så har vi under många år har vi önskat att få fiber. Och nu äntligen så har vi nu installerat kommunalt fiber i fastigheten här i lägenheten. Och det är vi jätteglada och tacksamma för. Och det har vi kunnat göra genom samarbete med den privata fastighetsägaren Johan Rygell och även Grästorps Energi. Och de som har installerat det här sen är ju då Jöliska IT då. Så att vi är jätteglada och tacksamma för att vi nu äntligen, vi är det sista boendet i Grästorps kommun som nu äntligen har fått fiber. Och då tänker man så här, vad är skillnaden från tidigare och nu? Så här, tidigare så hade vi vanligt ADSL-modem och vi har ju dokumentationsprogram och olika program som personalen använder för dokumentation och sådär. Som är rätt så tunga att driva och det har gjort att det har blivit mycket strul. Det har varit många bekymmer med att det inte har fungerat helt enkelt. Och att dokumentation och sånt fungerar är jätteviktigt. Fiber innebär ju då att vi har mer kraft kan man säga. Vilket gör att dokumentationsprogram och sådana saker fungerar mycket bättre. Så att vi är jätteglada och tror och hoppas att det här kommer att också påverka arbetsmiljön för personalen. Att det blir mindre frustration och så. Och att den tiden och det som har gått åt till strul och sånt tidigare nu kommer att gå till brukarna. Mitt namn är Anneli Nilsson och jag jobbar som stödassistent på servicebostaden här i Grästorp. Och vi har ju nu fått in svartfiber hos oss som har gjort så att vi kommer snabbare ut i våra dokumentationsverktyg. För så var det väldigt trögt genom att vi var tvungna att gå in på Citrix och sen på ett system som heter Manacura. Och då var vi tvungna att använda en dosa för att dels slå in vårt användarnamn och lösenord och sen även få fram en kod på den här. Och systemet var väldigt trögt så det tog väldigt lång tid för oss att komma in i systemet. Och det skapar ju en viss form av frustration för vi är 6 ordinarie personal och vi jobbar ofta 3 samtidigt. Vi har flera brukare och det tog ju mycket tid ifrån dem givetvis. Så med det här nya fibret så hoppas vi att vi ska kunna bli mer effektiva med datorn. Det ska mindre frustration hos personalen när vi får ringa både vår chef och Jöliska och vår IT-avdelning för stöd. Så att vi hoppas verkligen att det här ska fungera bra och det märker vi redan nu att det gör det. Det går snabbare, det är ett par knapptryckningar så är vi inne i systemet.